Och vi gör oss redo här i Västerås. Västerås mot Almtuna. Och Tobias Hager tekar här mot Fredrik Johansson. Finns ju topp i poängligan tillsammans med två andra spelare som också har gjort 10 poäng. 2 plus 8 från Mortensson. Kommer den över till Viktor Hertzberg. Som också har Lukas Sandström med sig. Hertzberg lägger fram och det är Tony Mortensson som gör 1-0 för Almtuna efter 47 sekunder. Och det är den här första kedjan. Frycklund får kontroll på den, skickar den mot mål och det blir två chanser. Och här får de det uppställt. Nu kommer ett punkt avslut av Zetterberg. Zetterberg och den där trillar in. Ja, där ser han ingenting, Arvid Ljung. Och det är utjämnat i powerplay. Lukas Zetterberg. Och hastigt är det 1-1. Hetta över till Källström. Nu är det gott om trafik igen framför Ljung. Ja, fint spelat återigen. Ja, det är så bra spelat. Jättechans för Skedung. Passningsleverans där. Jonan får den inte undan lyft. Här kan det bli farligt igen. Ganska fritt framför mål och Forsberg gör 2-1 för Almtuna. Fredrik Forsberg. Ja, de stöter sig kvar i offensiv zon och Fredrik Forsberg gör sitt första mål för säsongen. Nu är det kvitteringsjakt som gäller här för Västerås. Jimmy Jansson håller inne där med skottet. Passningen kommer istället och där sitter 2-2. Och det är Mattias Bäck som utjämnar. Ja, repliken kommer ganska snabbt efter Almtunas 2-1 mål. Henker fortsätter och får med sig den också. Ja, det är bra. Resolut spelat och där sitter 3-2 för Västerås. Med knappa minuten kvar. Den skickas in från Blåk återigen så är det ett mål. Där inte Arvid Ljung ser särskilt mycket. Ja, det måste komma nu då, för tiden är på väg att ta slut och där är det. Slut och Västerås avgör detta sent. De låg under två gånger i matchen, men de gör matchens sista mål med knappa minuten kvar och det leder till 3 nya poäng för nykomlingen.